ord, jag är ingen talare. På 10 år har LKAB fördubblat sin produktion, medan antalet anställda har minskat med 1000-tal. Strejkade inte bara mot arbetsgivarna. Man strejkade också mot den egna fackföreningen. Arbetsgivaren, facket, svenska stat. Arbetsgivaren, facket, svenska stat. En egen ledning. En strejkkommitté. På svenskt hyggligt vis så valde man både de argaste och de mest samarbetsvilliga. Ett uppror och en lång kamp tar sin början.
mot arbetsgivaren, mot facket och mot den svenska staten. Mot arbetsgivaren, facket, svenska staten. Mot arbetsgivaren, facket, svenska staten. Strejk är över.